Hörni, idag ska vi spela med Fortnite med Vidar. Och vi ska köra match. Ja, Vidar, var ska vi landa? Vad sa du? Vi bestämmer det matchen. Ja. Hörni, glöm inte likea, följ. Ja, det är det. Glöm bara inte det. Och sen, kanske... Om videon inte blir för lång kanske vi kör lite tilted eller någon kreativ om han vill. Så ja, det är det. Hörrni, de senaste dagarna har jag fått jättemycket support av er. Tack så mycket. Jag har märkt att jag har fått mycket visningar. Jag har 16 följare redan. Så att jag hade ju typ 3 för några dagar sedan. Så tack hörrni. Och Vidar, vad vill du landa? Vi kan landa i Snooty. Snooty? Oh, det är fett bra läge att landa där. Som ni vet så gick det inte bra när vi körde med Algot A förut. Men vi kom i alla fall 3 och 2 ibland. Och hoppas vi vinner den här gången med Vidar. Jag trodde att min pickaxe var minus. Trodde du att din pickaxe var vadå? Min minus. Ja. Ja, då landar vi snut i hörni. Vi drar inte till fencing. Ja. Alltså jag och Algot A hade fett tur förut. Det var så här, vi fick Peter. Och sen så hade vi så här tagit allting och fått allting. Så hade ingen tagit fencing och bossen var i stormen. Så om vi har tur kan det ända igen. Plus cirkeln var likadant. Alltså stormen hade på ruscha oss exakt då. Har du sett den jävla C-skin? Nej, vadå? FNC-skin. Nej, jag har inte sett den faktiskt. Har du på den? Nej, det är en kul skin. Ja, oh, det är en annan. Är den jätterar? Den kommer säkert bli rar. Okej, kommer du landa på tåget med hans? Jag hinner inte. Jag kommer inte heller hinna, så jag landar bensinmacken och så här ruscha så fort som jag kan till dig. Alltså mobil. Jag tar kanske en kista. Så nu tar jag bilen och kommer. Okej, vänta, jag kommer inte alls att se en blå kista. Som är väldigt bra nyheter. Och jag har väldigt dåliga nyheter. Det var Anvil Rocket Launcher. Kommer det? Ja, jag hackar Tor. Eller jag kan ju vara Tor. Jag pushar nu, Snooty. Swingers. Jaha, du tog tågens. Får jag inte en till blåskista? Så jag klämmer tåget. Ja. Är det bäst för dig? Nej, jag hittade precis en till Anvil Rocket Launcher. Säg bara. Det var ju skönt. Ja, jag ska gå in och ta lite healing här. Jag är vid bensinmacken nu. Okej. Okay. Köp lite healing här. Okej. Jag har minis här om du behöver. Men jag köpte bix. Vänta, Vidar. Om du kommer så kan vi ta dem.
Eller så. Är det okej att jag tar dem utan dig? Ja. Ja, tack. Ska vi pusha bossen nu eller bara vänta? Vi pushar bossen. Ja, jag tror ingen är här. Nej, ingen är här vid oss. Jag är här nu. Och du är här. Fett nice. Ja, jag kommer. Bossen är här vid mig. Ja. Bossen är död. Jag tar sakerna så ger jag dem där nere. Kom ner. Så här, vem har medaljen? Vem har shotgunnen? Du, jag tar shotgunnen. Och här, kom. Då tar jag... Det finns minis här. Chillas. Jag hatar att Anvil och att man får Anvil nu. Alltså nu tider. Okej, jag har inte världens bästa loot, men så länge det är loot. Ja, bra loot som fan. Okej, nice. Så, jag har tre minus en bild. Vad sa du? Jag har tre minus och en bild. Okej. Skulle du tagit fyra shockwaves eller tre meds? Meds. Okej. Här, det finns motorcykel. Okej, hörni, den här matchen går bra hittills. Oj, det där gick inte så bra. Nu. Just nu, vi ska till fencing. Men någon har redan tagit, ska vi verkligen pusha? Hallå, vi pushar security force. Ja. En bra kista här inne. Nice. Är det Anvil? Det där är chockan, du kan få den. Okej, fan. Tack, Lina. Ja, du får den. Den ligger där inne. Åh, tack, Lina. Du är kunglig. Ska bara hit. Bossen är här nere. Ja, jag ser den sen. Tog du lila? Jag sköter du får den. Ja, det gjorde jag. Så du kvar där. Vänta, hur mycket shield har du? Jag har 186. Eller, ta den här shield istället, för den är mer så här equip säkert. Ja, men det är samma år. Ja, okej. Vänta, karden. Kan du ta karden? Ja. Oh. Då drar vi hit, ska bara...
Alltså det... No way. Det är literally överallt. Ska jag ta mina meds? Ja. Jag fattar inte. Varenda blå kista du hittar... Hittar du, vad heter det? Nej, varenda blå kista jag hittar är det Anvil. Varenda du hittar är det OP-vapen. Åh, där är folk! Jag såg en grabb. Blå kista i kassa och golv och jag öppnar boxen och rocken. Det är folk vid Pleasant Piazza. Ja, jag får vara på dem. Jag såg en grabb sprinta bara. Oh, snygg edit. Ja, de har skjutit på mig. Och de har skjutit också. Död. Åh nej, det där var inte jag så bra. Jag satt klättringen jag tog den på. Fan, vilket snickskin. Vad sa du? Vilket snickskin han hade. Ja. Men han var bara knockad. Jag vet. Ass. Jag har fått mig, jag har fått, ja okej, han är dålig. Jag tar dem. Snyggt. Kolla, jag ska 200 en chicken. 200. Hans teammate. 200. Okay. Vi drar lite utanför fencing. Okej, varför inte? Men tågen kommer ändå mot dit då, så att vi kan ju hitta en bil och sen gå lite hitåt så vi kan hoppa på tågen. Okej, vi hinner bilen. Inte. Eller så tar vi bilen och åker dit. Och jag hittar en bil. Kör. Stäng av musiken. Jaha, du är inne, ja. Stäng av musiken. Ja. Jag måste bara kolla vart. Så. Körkort alltså. Ska vi se vad körkort är? Okej. Det är samma kör bil. Kör. Ja, de skjuter mot oss. Bakom. Jag ser den. Vit. Dag. Här, jag får den andra grabben. Ja, det är han. Han är uppe, tror jag. Yeah. Han, de skjuter mycket. Ja. Där, jag ser skottet. Va? Kom, de är här borta. Jag kan inte se dem. Nej, nu räcker det. Nu kommer jag pusha här. Åh, jag ser dem! Nej, så fort. 34 vit i alla fall. Vart då? Kom till mig. Det är inte död. Bra, Vidar. Vill du, behöver du låna medaljen? Ja. Eller du har ju 50 HP, men... Ja, jag tar bygget för.
Var det någon fler som han fightades med när du såg han? Nej. Eller var det bara han som försökte allt han kunde och döda oss? Han kom från han var de var bakom berget. Det var där han kom. Jag såg dem inte, det blev en as. Vi går in i nästa cirkel. Ja, titta på kartan där. Folk. Snyggt. Ja, vi fortsätter. Den här matchen går bra. Vi båda har 3 kills. Och det går bra till utseendet. Titta där nere vid bensin. Det är 2 meter långa då. Okej. Där behöver vi akta oss. Sen i endgame. Fast du har inte gruppens problem. Ja, det är sant. De har 2. Ja, det är förmodligen du. Jag har 1. Hallå, nästa cirkel är där inne. Vi drar dit. Ja, ska vi ta Bounty? Okej. Jag ska inte ha en. Folk står skjuter där framme. Vår Bounty är också där. Jag tror vår Bounty är medaljen. Vidare, jag trodde det skulle visa vad körkort var. Men va? Ja, nu. Oj. Hoppa ut i bil. Hurry. Nu. Oh shit, de har claimat flaggan. Det är Pesha i huset, Pesha i huset. De är i huset. Ska vi dra? De är i huset, nu. Okay. Jag ser dems båt. Jag hör dem. Jag med. Det här är risky. Ska vi ta och gå bort från launchpad? Okej, vi köper launch. Här, vid mig. Men jag gick in i dig för din... Hallå, vi tar high här. Ja. Vi bygger in den här. Och sen om vi blir låga... Oh shit, no fuck, fuck me, no snipe. De är, jag ser dem. Ja, de skjuter på mig. Och jag ser båda dem. Ja, hallå, du skjuter från island. Japp. Yep. Jag rocket launchar dit. Vad säger du? Jag lockar in på den där bilen. Okej. Okay. Vänta då, jag skjuter rocket launchar mot dem. Det var nära det ögat. Ja, 111! På vem? Jag träffade en grabb med rocket launcher 111. Jag skjuter till. 100! Han är vit. 56! Poänet 56! Bra! Fan, jag träffade inte. Jag har en medkit kvar om det behövs. Ja. Bra, jag dricker lite. Men de också inte medaljen. De är... Och när han droppar healing. Jag skjuter rocket launcher där de var. Stormen kommer. Ta launchen. Vart går vi? Följ efter mig, vi skiter i dem. Nej, vänta. Vi måste kolla lite. Shit. Vänta, vi drar dit. Här. Ja, så har vi high ground igen. Eller nej, vi är knappast in i zonen. Okej, där. Ser du vart man kommer? Ja. Titta, vi har zonen. Ja.
Asså? Det är en bra idé. Åh, du har försökt skjuta här, därifrån. Kom, kom, kom. Jag tror du kommer pusha, så vi behöver stay så här. Stay chill. Jag bygger bas. Så jag byggt en bas. Jag bygger en bas om det skulle vara så att vi hamnar i low ground fight. Ja, ja. Fan, stormen kommer hit. Det här är andra zonen. Vi måste dra in i första zonen, men den är nära. Alltså den zonen just nu. Vi drar in till den zonen just nu, sen går vi till vårt ställe. För... kom till mig, kom till mig. Jag har 4 HP! Jag har 1! Eller, kom! Jag har märket! Aha. Jag vill bara kolla! Jag råkade hoppa ner så jag hade 4 HP. Kolla, du vet att stormen tar 5? Jag hade 2 HP och jag tog 1. Vi kan dra till vår bas, för det är ju vår zon just nu. Men vi kan inte gå just nu. Nej, jag vet. Vi väntar tills stormen backar. Och där är folk som vet att vi är. Oh shit, någon sniper mot mig. Jag vet inte vilket håll. Där, det håller jag. Och sen håll på... Jag kan få rocket launcher dit. Det är fler folk där uppe. Hallå, oh, jag minns. Ja, det är lugnt. Alltså för mig. Shit, där trädde i vägen, jag hugger sönder. Åh nej. Här är FF, kom. FF. Tack, det räcker. Stormen backar. Okej, vi drar inte. Okej, vi drar nu. Oh shit, jag skjuter dit. Okej. Nej. Bygg upp. Alltså bro, de satsar på. Jag har rocket launcher dit. De har ju bästa läget på dem. Vi måste bygga mer här under som håller upp oss. De försöker skjuta sönder vår bas. Jag ser det. Det är vi mot 3, tror jag. Nej, det är vi mot 5. De pushar oss. Akta så att andra laget inte typ ska snipar oss. Jag gick in i det där huset. Oh. Oh, ja. Vi kommer upp från sidan. Oh shit, de sniper. Oh, alltså bro, vi pushar det från båda hållen. Vad ska vi göra? Ja du. Vi måste... Jag vet inte fan vi ska göra. Vi är inte zonen heller. Vi måste dra. Stormen tar 8. Va? Försökte han göra skybase? Och de är i bildfight! Åh nej! Okej, en dog nyss. Bra. Han dog säkert i stormen. Shit, stormen bakom dig! Fort! Jag tog inte ens en. Kom. Åh nej! Cirkeln är fett liten också. Aj, 100 på mig. Aj, what the fuck, bro? Bro, titta där. Dessa. Nej, sorry. Aj, stormen kommer. Vänta. Nej. Vi kommer trea.
Och ska vi köra igen? Eller ska vi köra lite kreativ? Vi kör kreativ, eller vad vill du? Spelar ingen roll för mig, vad vill du? Vi kör kreativ, gott så. Ja. Så, ska vi köra 2v2 peace control eller tilted? Eller 1v1 peace control? Jag kör något med 1v1. Vad ska du? Vi kan köra... ska jag köra till det på elvan? Ja. Kör av weapons. Okej. Hörrni, nu ska vi köra lite till det towers. Efter matchen, vi kom trea, det gick sådär. Men ja. Åh, oh, den där nya Champions League-gubben. Nej, FNCS-gubben. Den är ju, alltså... den är ju den, det finns ju en sån här gubbe fast inte FNCS. Ja, jag vet. Den är ändå lite snygg den där. Men det är inte väl chapter 5-vapen? Nej. Jag bokstavligen bara 90. Ja. Förutom den här. Spray-vapen. 21. Skjuter ner. Nej. Åh, det inte. No scope. Vi drar av oss när. Yep. Skumma. Jag har shotgunen som man kan skjuta 2 gånger. Oh, den var ju bra! Ja, man kan skjuta 2 gånger med. Det är inte väl bara mitt ex och exotix? Nej, det är inte. Den där shotgunen jag hade med när jag var legendar. Okej. Ja du, den här shotgunnen är inte så... Nej, jag vet inte, alls dålig shotgun. Ja, men jag ändrade min. Jag kollar runt hela mappen. Det är typ bara exotix. Eller på den säsongen.
Nej, jag råkar dricka! Maja, jag trodde inte kunde skjuta mig. Efter den här, om det är bara exotiskt, ska vi leva. Eller inte leva. På början så väljer vi en ny. För den här har typ ingen annan. Kör va. Okej, det där var bra. Oh my god. Jag var en special show. Förresten, jag fick en lila så här. Ja, jag hade också bra lila. Jag hade bara mythic vapen, jag hade 200 shotgun. Jag hade också bara mythic. Men den där, jag hade... Vad heter det? Minigunner i lila. Nice. Jag fick en av blå... Bra, jag fick en blå shotgun. En riktig? Var den riktig? Eller en från den där säsongen. Inte från den här. Jag bör shotgun. Shotgun var tydligen bra. Vänta, vilken shotgun har du? Alltså den heter High Screecher Shotgun. Det var samma shot. Ja, vi hade samma shotgun. En riktig 200 pump. En dålig SMG. Men en fett bra AR. Hallå Vidar. Ja. Ja. I know the mouth. Jag har den här skjutit två gånger kött. Hallå, jag kan inte spela mot oss. Ja, hejdå. Hörrni, tack för att ni kollade idag. Vi kan inte spela så att, hejdå.